2020 är här. Varmt välkomna till en ny video. Och idag så ska vi... Nej, ska vi... Fy fan. Hallå på er, varmt välkomna till en ny video. Vad är det egentligen som har googlats mest under 2019? Vi har påbörjat 2020, men jag tänker blicka tillbaka på år 2019. Hallå, flyg inte förbi när jag filmar. I alla fall så är det så att jag undrar, vilken film har det googlats mest på? Vilken ranking kommer Kevin Hart på när det kommer till mest sökta personer? Alla dessa frågor kommer vi få svar på i dagens video. Men innan vi drar igång så är det dags för dagens shoutout som går till Kevin Karlsson. Vill du hamna här, följ mig på Instagram, Valin Lea heter jag där. Men nu kör vi igång dagens Google-video. Välkomna. Okej, jag sitter med min dator och med Google i högsta hugg. Och jag tänkte att vi ska börja med att se vilka människor har det googlats mest på under 2019. Och jag tycker att vi börjar med ettan på en gång. Och det här är en person som jag inte har någon aning om, för jag är inte speciellt intresserad av sport. Men det är Antonio Brown. Antonio Brown är en amerikansk fotbollsspelare som är väldigt känd och populär. Jag har själv ingen aning. Och alla de här söken är alltså globalt, så det är inte liksom USA eller Sverige eller så. Jag kan självklart göra en video där vi ser vad har svenskarna sökt på under 2019. Kommentera om ni vill se en sån. I alla fall, Antonio Brown är den mest googlade personen under 2019. Alltså det är i alla fall den personen som ligger på ettan. Och på plats nummer två så har vi Neymar. Och han är ju även han en fotbollsspelare som kommer från Brasilien. Och han är ju väldigt, väldigt känd, till och med jag känner till honom. Han är på plats nummer två. Nummer tre så kommer det James Charles, min kollega här på YouTube. Han var ju inblandad i lite rubriker under 2019, så att många var väl intresserade. Han är en väldigt, väldigt stor YouTuber, håller på med sminktutorials och han är typ super duper känd. Men vi jobbar på samma jobb, jag och James. Och som ni vet så är jag inte så jättebra på uttal, men på femte plats, nej på fjärde menar jag, på fjärde plats är det Jussie Smoltz. Gud, jag skäms över mitt uttal. När ska jag lära mig? Aldrig. I alla fall, jag kände inte till namnet, men jag känner väldigt, väldigt, väldigt väl till den här skådespelaren. Ni kanske känner till Jamal är med i Empire. Har ni sett serien Empire så vet ni mycket väl vem han är. Han är en grym skådespelare som är extremt duktig på att sjunga. Så han är alltså på fjärde plats. Och på femte plats har vi självaste Kevin Hart, som de flesta känner till. En väldigt rolig liten filur. Nej, men han kommer i alla fall på femte plats. Och nu kanske ni funderar, men herregud, är ingen svensk med på topp 5-listan? Och svaret är nej, men på topp 10 så finns det faktiskt en svensk som är mest googlad under 2019. På plats nummer 7 så har vi, beep, dags för er att gissa. Vad tror ni? Vilken är den sjunde personen som är mest googlad som är svensk? Kommentera ner i kommentarsfältet nu. Det här ska bli intressant att se. Det är inte kungen av Sverige. Kommentera så får vi se vem som har rätt. Greta Thunberg! Jajamän. Greta Thunberg är på sjunde plats, vilket är helt fantastiskt. Otroligt. Let's jump on tills nästa kategori. Det är dags att utnämna de flesta söken på tv-serier under 2019. TV-serier, jag själv är ingen sån som tittar extremt mycket på serier, men det är folk som kollar på väldigt mycket serier. Och vilka är då i topp 5? Vi börjar även här med ettan. Nej, vet ni vad vi är? Vi börjar med femte. Femte plats. Vilken serie ligger på femte plats under 2019? Det är ingen mindre än The Umbrella Academy. Va? Jag har aldrig hört om den här serien, men det ska tydligen vara en sorts, en actionserie. Kanske en serie man måste kolla på, om den är på femte platsen globalt mest googlade serien. På plats nummer fyra har vi When They See Us. Och det är en serie som jag har sett och som är extremt bra. Det är typ en av de bästa serierna jag har sett. Det handlar om ett par ungdomar som är på fel
plats vid fel tidpunkt. De har utländsk påbrå och polisen är väldigt rasistiska när det kommer till det här fallet. De vill blamea barnen som bara var vid fel plats vid fel tidpunkt fast de var helt oskyldiga. Det är en fruktansvärd historia och även en sann historia som ni måste se om ni inte har sett. Okej, på tredje plats så har vi ingen serie. Jo, då har vi visst det. Vi har en annan av mina favoritserier och det är Tjernobyl. Tjernobyl är en serie, en dokumentär, det är en sann historia när kärnkraftverket i Tjernobyl kollapsade. Alltså det är en otroligt bra serie, en serie som får en att bli skräckslagen eller på det. Man blir förvånad över hur allting gick till. Så har ni inte sett den serien så rekommenderar jag den absolut. Och nu blir det här värsta som rekommendationsvideo. Okej, på plats nummer 2, Stranger Things. Och det här är en serie som jag vet är en väldigt populär serie som många av er brukar titta på och rekommendera till mig. Jag har själv inte tittat på den, men den ligger i alla fall på plats nummer 2 på mest googlade serier under 2019. Och vi har kommit till plats nummer 1. Kan ni pausa igen? Ni har kommenterat: vem var den mest googlade svenska personen under 2017? Men vad säger jag? 2019. Nu ska ni kommentera. Vilken är den serie som är sökt mest på under 2019? Det här var ingen chockerande fakta för mig. Men det är Game of Thrones. Och den här serien finns det många åsikter om. Många har haft den på unpopular opinions. Och den är så dålig. Och alla har ju typ tittat på den och bla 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 bla. Själv har jag inte sett den. Men en väldigt, väldigt hypad serie som kommer på plats nummer 1. Ja, hörni, det är dags att se vilka låtar har det googlats mest på under 2019. Nummer 1, det är Old Town Road. Och det är ju en låt som har spelats väldigt, väldigt mycket på i radio och överallt. Så den tog en klar första plats. På andra plats så har vi Ariana Grande med 7 Rings. 7 Rings är det. Och det är ju också en låt som har spelats väldigt, väldigt mycket under 2019. På plats nummer 3 så har vi min kära favoritfilm. Alltså låten i den här filmen är helt fantastisk. Och det är Shallow med Bradley Cooper och Lady Gaga. Alltså wow, har ni inte sett A Star Is Born måste ni se den filmen. För att den här låten kommer ifrån den filmen och är helt amazing. Ni måste kika in den filmen och lyssna på låten för den är bra. Ni har säkert inte missat det. Alltså what, vem tror jag att jag är? I alla fall, på femte plats har vi Senorita med Shawn Mendes som har spelats om och om och om igen hela 2019. Det känns ändå skönt att typ lämna 2019 bakom sig. För vissa låtar, alltså ettra sig, man blir bara less. Man känner såhär, nej, nu kan vi gå vidare. På femte plats har vi Memories med Maroon 5 och det är också en väldigt bra låt. Ja, som kom på femte plats helt enkelt. Nu över till den sista kategorin som jag tänkte dela med mig av. Och det är ingen mindre kategori än... vad var det? Filmer har vi. Filmer som är sökta på under 2019. Då börjar vi på femte plats tycker jag. Vi kör bakåt och kommer framåt helt enkelt. På femte plats har vi en film som jag själv personligen tyckte inte var speciellt bra. Det var Aquaman. Den har sökt väldigt mycket på. Den var ganska hypad, så jag förstår ändå det. Men ja, jag tycker inte att det var så wow, oh my god, det var den bästa filmen jag sett. Men alla har ju olika smak, så för dig kanske var svinbra. I don't know. På fjärde plats har vi nej. På fjärde plats har vi Toy Story 4. Toy Story 4, alltså fjärde filmen av Toy Story. Och det är ju en familjefilm. Alltså en film som typ alla kan se och säkert tycker om. Jag har inte själv sett den. Men den hamnar på fjärde plats. På tredje plats har vi alltså Captain Marvel. Och vi har ju extremt mycket Marvel-fans runt om i världen. Så inte så konstigt att det hamnar på tredje plats. Mest sökta filmer. På andra plats har vi, vilken har vi? Jo, en väldigt hypad film som jag längtar till att få se. Jag har inte sett den själv, men det är Joker. Alltså, jag har hört så mycket blandat om den. Den har varit extremt hypad. Vissa har sagt att den är amazing, vissa har sagt att den är bajs. What is the matter with you? Alltså, vissa har sagt att den är helt överskattad. Men jag förstår att den är på andra plats. Alltså, den kunde lika gärna vara på första plats. Men hamnar på andra plats. Och vilken är då på första plats? Vilken film är sökt på så extremt mycket under 2019? Kan ni gissa?
Det är nog dags för er att kommentera och gissa. Är det här en film jag hade sett? Nej. Det är dags för er. Ni har ni gissat, hoppas jag. För det här är Avengers Endgame! Alltså, alla som är hemma tror typ att jag är galen. I alla fall, den filmen har jag inte sett. Men den verkar också vara populär. Så här har ni lite filmtips också. Ni kan titta på de här filmerna, för det är väldigt många som har sökt på de här. Så är det med den saken. Kom ihåg nu att de här listorna är inte de bästa låtarna, bästa personerna eller bästa, alltså, serierna. Det här är bara det som är sökt mest på Google under 2019. Jag tyckte själv att det är väldigt intressant att se vad söker folk på egentligen. Jag trodde ändå att det var andra saker som skulle komma upp vid sökning, men det var de här. Så jag hoppas att ni gillade dagens video och kommentera nu. Vill ni veta vad svenskarna sökt på under 2019, så lovar jag att langa en sån video så snart som möjligt. Ge en tumme upp. Ju fler tummar upp, desto gladare blir jag. Så tusen tusen tack för att ni tittar på dagens video. Vi ses i en kommande video snart igen här på kanalen. Ha det bäst, ta hand om er och glöm inte att följa mig på Instagram. Valin Lea, massa nakenbilder. Nej, ska bara. Följ mig helt enkelt där för uppdateringar och massa kul. Ha det bäst, behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Så ses vi snart igen. Puss.